Ja, nu ska vi har inte lagt ut några videos på länge, så jag ska visa runt på min värld. Nu på min dator. Och på Let's Play heter den här världen, men här är övervåningen på huset. Jag har en undervåning. Lite saker. Jag har byggt ett litet så här underjordiskt ställe så de onda faller ner så här på kvällen, så kan jag slå och döda dem. Jag Jag är har också här! cobblestone, träsaker, lite dirt och sen lite random saker. Och sen så har jag lite rails. Och så har jag en musikdisk som jag hittade, och sen så byggde jag den här bara för det, men jag hittade ju bara 13, det var inte så jättebra musik, men ja, just det. Här nere har jag en melonfarm. Jaha, det är musikdisk du. Vi skördar det här lite. Så. Jag har bara den här kistan här helt tom. Och så har jag en liten utgård och ett oändligt vattenhål. Och sen har jag ett annat hus här, så jag har byggt här cobblestone under, men så har jag stolar, bord, säng. Just det, nu droppar det här under. Jag har en pool på övervåningen, men nu kommer det ju droppa här nere inne. Ja, här i köket. Kommer vatten igenom? Nej, men det kommer se ut som att det droppar sen. Liksom, om du är ett vattenblock över och där så ser det fult ut därmed. Ja. Jag tror det bara var som en lava, det hade jag märkt. Ja, men det blir som det är ett block under med alla grejer. Så. Ja. Och så här är vi undervåningen. Den får jag visa sen. Här är bara ett grussystem. Det är en led ner till marken, så kan man vara där och sen fortsätta ner i en gruva, men här brukar jag hoppa ut. Och sen så hade jag det här för att kunna simma upp. Vad är det där? Det där är väl inte gräs? Jag måste bara kolla här. Nej, gräset har torkat ut. Jag visste inte att det kunde göra. Ja. Märker nya saker hela tiden i nya uppdateringarna av Minecraft. Ser du hur det Oskar? Va? Ja, om det är gräs och det inte, och sen får ingen koppling med gräs längre, då torkar gräs ut. Ja, okej. Okay. Kom du dig filmar eller? Ja, jag filmar fortfarande. Okej. Här är mitt nederhus. Det har sten utanför, så det är så här två lager. Och har du nederhus? Och det är inte så. Du borde ju ha gjort det av netherbricks. Men det fanns inte då. Du undrar det. Ja, dit nu behöver vi inte gå. Det är bara en sak kvar att visa i den här världen, för jag har inte byggt så mycket i den här världen, men tycker jag. Vi springer den här vägen. Och det är den här. Farmen. Ja. Varför? Okej, det där kanske är någon bugg i den här uppdateringen. De kanske fixar det om några dagar. Ja. Det här var allting som jag kunde visa i den här världen. Ja, så shut up. Hej då. Okej, hur stänger man av den nu för tiden?